Perspektiv. Elis, är det okej om jag filmar lite? Ja. Jag har filmat alla i den här processen. Även de som han inte har varit i samma rum som han. Filmar om nu när de kommer. En gång till. Så tar vi Paris. Och kommer nu så undrar vi inte om blir snyggare där med andra perspektiv. Så tar vi Paris. Det är liksom bara två ton. Så tar vi Paris. Ah, okay. Vill göra bort mig för dig. Ja, men vi testar. Mm. Vi kan ju bara köra om och om igen. Jättefin. Vi kan ta den här igen. Mm. Och försök smärta ner vingar. Okay. Stangar. Vingar. Liksom, att du är lite, att försök vara ännu lite mer långsam på den sista stavelsen. Ja. Och sen också tycker jag att sjung det här så naivt som möjligt. Okej. Okay. Alltså ganska så här rakt upp och ner. Ja. Vad tror du, Jörgen? Mm. Hellre det än, alltså laid back fast naivt. Ja, precis. Ja, visst. Vi provar igen. Smärta ner